Jag har monterat bort den här Cellbit ISP 010 som har suttit här. Och mycket riktigt så råkade vi ut för ett litet problem här. För den här mikron, den var ju betydligt mindre. Den ramlar liksom igenom här. Och det behöver vi lösa så att den går att montera. Och då är det väldigt praktiskt med en 3D-skrivare så man kan skriva ut ramar. Så jag har gjort en ram här som är till för att sitta här. Och gjort den på ett sådant sätt så att den är, jag vet inte om det syns här, men den är lite nedsänkt så att den här enheten faller in i den här. Så. Vilket gör att den bygger inte lika mycket på höjden som det skulle göra om man hade en ram. Liksom bara en platt ram med hål i. Utan den här är då nedsänkt så att det inte bygger lika mycket på höjden. Så. Sen är den inte helt, jag har gjort den lite så att det går att justera in den. Så det är inte en exakt passform, man får aldrig till det ordentligt där. Och sen så har jag gjort en ram att ha på undersidan. Den är nog tillräckligt bra även om den inte är perfekt på något sätt. Egentligen kanske jag skulle gjort om det med lite förstärkningar har jag insett. Men vi får se hur bra det här fungerar. Och så använder jag de klämmorna som var till för mikron från början där. Så ut så här gör de här klämmorna. Sätter vi en här nere också om vi kan få dit den. Så. Ska jag inte skruva fast den för mycket än. För vi måste fixa så att vi har ett hål in till den här enheten som gör att vi kan få in kablarna. Det ska in kablar. Jag har plockat väck de olika kabelkanalerna runt för att kunna anpassa efter den här istället. Men här finns inget givet hål in här. Så. Den glider lite där. Får nog skruva åt det mer sedan. Kommer ju att bli bättre när vi har flera av de här också. Skulle egentligen vilja ha den åtskruvad där uppe. Vet inte om jag har någon mejsel här som kan passa där i. Den har ändå för liten egentligen. Kanske duger att dra åt lite grann med. För att testa konceptet. Ska erkänna att jag är lite sugen på att man skulle gå in med kablarna den här vägen. För kablarna ska in på den plinten. På de här plintarna här. Här är ju det som ska vidare till knapparna här borta. Så i och för sig så skulle man kunna gå ut på den sidan. Här uppe är spänningen. Här är de här reläerna som ligger här nere. Och här uppe så är det, eller här är det också till strömsensorn som sitter här nere. Så här, de här kablarna här, de ska ju i alla fall ner där. Man kanske ska gå in här någonstans ändå. Gå dit. Den här kabeln gick runt hela den andra enheten. Men jag funderar på att dra om den så att den går här nere istället. Då kanske det är så att det är här man ska gå igenom med kablaget någonstans istället. Får fundera lite på den. Se vad vi kan hamna. Vi hade en till sån här. Det ska ju också sägas att den här har en bottenplatta. Så man kan stänga igen så. Medan C-biten den var ju monterad öppen. Den har en ram så att den var öppen på undersidan här. Så egentligen så skulle man kunna ha det öppet och bara ansluta kablarna. Och de här plintarna det är ju riktiga, man skruvar inte fast dem utan det är
så att man kan ta väck dem. Kontakter. Så jag har lite för långt utskruvad den skruven för att den, så. Ja, men den sitter ju där. Så. Ja, men det där ser väl bra ut. Det verkar sitta som det ska. Ja, då är det bara elen kvar.
Jag har gängat in sensorn här uppe. Och sen ska den här vajern som går ner till konsolen på såghuvudet, den ska vara vinkelrätt ner. Så se här om vi får rätt avstånd. Både här uppe på något sätt. Inte helt lätt att mäta här. Se. Ja. Får vi ett värde där. Stämmer det med det här nere? Ja, men det ser bra ut. Då kan vi nog provköra. Så långt ser det ju rätt ut. Se så att det inte har förstört den här funktionen. Den stämmer här, eller kör här också. Ja, men det är ju rätt värden. Det är ju bara nu att kalibrera den här så att vi får exakt rätt höjd på mätvärdena som vi har på vår datamotställare på vår mikron. Men det får bli i nästa avsnitt istället. Så leta upp det om du vill se när vi kalibrerar såghuvudet och provsågar för första gången med den nya sågdatorn.